Det är att vi klarar av att driva den affär vi har idag. Vi har inte lagt in några förvärv i den prognos vi lämnade, utan det är business as usual. En liten organisk tillväxt har vi räknat in i det också. Och vi tror att marknaden fortsätter att utvecklas, så att det ska inte vara några problem att nå de målen. Vi kommer alltid att vara aktiva på förvärvssidan. Och vi värderar, när vi tittar på ett case, så värderar vi naturligtvis starka kassaflöden, en tillräckligt god lönsamhet, för vi vet att vi kan förbättra den med vår inköpsstyrka. Och sen vill vi ha gärna en lokal förankring eller en kundposition som gör att vi då får en ytterligare fotfäste på den marknad där det förvärvet befinner sig. Är det rikstäckande kunder, så tar vi gärna en kundstock som är ganska ren, alltså en ren bredbandskundstock där vi kan korsförsälja IP-telefoni och öka lönsamheten, eller en ren telefonistock där vi kan sälja bredband. Och det som är stort och nytt för oss nu i år är att vi ska då paketera, bundla och lägga in mobila, både bredbandstjänster och mobiltelefontjänster i samma erbjudande som vi tidigare jobbar med. Ja, det vi främst har lagt ner mycket tid på, det är utbildning och utbyggnad av våra stödsystem. Så att kundtjänst, teknisk support, kundadministration, försäljning ligger och jobbar i samma system och får mycket, mycket högre verkningsgrad och lägre kostnader per hantering. Och det ser vi också på antalet samtal. Vi har idag mycket, mycket färre samtal, trots att vi har nästan dubbelt så många kunder idag som vi hade för 2 år sedan. Och det beror på att kunderna tas om hand. Vi har tagit bort köproblematiken helt och hållet, och vi har en väldigt hög servicegrad. Det enda ben vi egentligen har kvar idag för att bli kompletta är ju de mobila lösningar. Mobila lösningar både på bredband och mobiltelefoni. Och sen, för vi ser ju en förskjutning från den gamla fasta telefonin över till IP-telefoni och vidare steget mot mobiltelefoni. Yngre människor idag under 30 år, där måste du ha ett mobilt alternativ, annars får du inte vara med i matchen överhuvudtaget. Äldre hushåll och små och medelstora företag har fortfarande en ganska stark bindning mot fast telefoni. Man har kvar sitt gamla företagsnummer, eller man vill ha kvar sitt nummer till och med i sommarstugan. Men man kanske inte vill realisera det genom att betala 145 kronor till Telia 9 månader per år och för att använda i 3 månader. Och då är också en möjlighet att du kan konvertera ett fast telefonnummer till en mobil lösning, så att de kan få behålla sina telefonnummer. Du kan familjepaketera fast och mobil, så alla kan svara i sin mobiltelefon även om det ringer på det fasta telefonnumret i hemmet. Det finns mängder av saker att göra. Och på bredbandssidan så är det naturligtvis då tilläggskompletterande produkter, tjänster som finns då. Det är ju IPTV och det är en hel flora med tjänster som man kan lägga i vårt basutbud. Och det är väl vad vi siktar på att genomföra under 2010 och 2011.